Intergalactic planet jumping, planet jumping, intergalactic, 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 intergalactic planet jumping, intergalactic. Ja, här är vi nu. Jag och min ytterst lilla expedition på en man. Långt in i djungeln. Eller skogen. Ja, så här ser det ut. Jag är på väg till ett vattenfall som ska ligga här uppe. Jag ångrar mig lite att jag inte tog skor på mig för att... Ja, jag tänkte inte så långt helt enkelt. Det börjar göra lite ont om fötterna. Säg så länge, hej. Ja, här är vi nu. Börjar sakta men säkert närma oss vattenfallet. Jag kan höra det nu på flera mils avstånd. Här är väldigt vacker utsikt faktiskt. Och ja, ni kan se själva här. Fantastiskt, är det inte det? Ja, detta är bara en av flera magiska platser man kan se i den här djungeln. Jaha, undrar ni allt vad detta är för någonting, va? Det är ett vattenfall. Nästan som Niagarafallet, fast nu är solen i vägen här, vänta. Ja. Inte dåligt. Och det är jag som rapporterar från vattenfallet. På väg här försöker smyga mig ner en väldigt liten stig och se om jag kan få mig en närmare titt på detta vattenfall. Ja, får man ducka så man inte får kvistar och bambu i huvudet och så här. Exotiskt. Ja, nu har vi lyckats smyga oss ner här till... det var inte helt lätt faktiskt. Men nu är jag äntligen nere. Vi kan se här. Röv och blod, stängda berg, faller av. Na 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 na, faller av. Wow, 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 wow. Som ni ser, det är inte den lättaste vägen att... Aj, det stiger här. Där har jag stannat till mitt i en liten stig som troligtvis öborna har byggt för flera tusen, kanske 100 000 år sedan. Det ser ut så här. Den är lång. Och De har trampat lera här och försökt göra det hårt, men de har inte riktigt lyckats. Va? Ja, oj, det var ju givetvis den här stigen. Nu har jag stannat till här vid en stig som öborna säkert har byggt för flera tio. Lertrampad och fin här är. Mycket bra jobb. Kolla. Ja. Oh ja. Jag vet inte riktigt var den tar mig. Det får vi snart reda på. Hej. Jo då. Gissa vart stigen tog mig. Den tog mig till ovanför vattenfallet. Kunde tyvärr inte se så bra där. Så jag hoppas jag kan komma upp ytterligare lite. Och, ja, och sen när man är så här långt inne i skogen och det är så varmt. Och så, ja, jag svettas ju. Så... det är viktigt att dricka. Därför har man H2Go med sig i pungen. Pungen, inte... Ja. Fan, vad jävla brunnsvatten. Oh.
det är det man får. Vad fan, du sa ju att du skulle byta ut brunnsvattnet. Åh, helvete, allt ska man behöva göra själv. Vart fan, det är ju värre än getpiss och brunnsvatten. Brunnsvatten, på tal om det, som heter Uvahata, eller Uvatna. Ja, på öbornas språk då, Uvatama. Vet inte riktigt vad jag är nu, ska jag säga. Intressant, hej. Nu tror jag att vi börjar hitta, inte att vi börjar hitta, men att vi börjar närma oss slutet för, eller inte slutet heller, ska jag inte säga. För det har precis börjat gå ner för. Alltså, inte utför, utan bara ner för. Jag har gått uppförsbacke i miltal och timmar. Och aj, och en kvist, jävlar, sticka foten. Ja, fortsätter vi. Tror jag har hittat ut det, äntligen. Ja. Sol. Ja. Yeah. Jag är så glad nu så jag kan inte beskriva att jag har i alla fall hittat en liten lucka där jag kan andas och sola lite och njuta och ja, en fruktansvärt massa buskar och ormbuskar. Och ormbuskar. Ja, det heter ju worm barrels på engelska. Jag har fått lära mig. Och det här var en geting. Håll i hatten. Hoppas han inte är några riktiga ormar också. Det har jag inte ens tänkt på, för fan. Oh. När man går här inne i gamla urskogen eller djungeln så är det väldigt viktigt att man håller öronen öppna. För man vet aldrig vad som kan hända eller trilla ner i nacken på en, eller så det gäller att ha öronen på spänn så att man vet aldrig vad som lurar i buskarna här i Nya Zeeland. Yeah, I tell you why. We've been out in an old ass van and Undertaker's caught a mobile home. All our hardcore style band hustle on even though we wanna go back home. But people love a fighter, underdogs we self-employed. No major label, nobody put us on, we had no choice. And it's not where you're from, it's where you're at, where you're going. And I'm up and I'm going to a new frontier. For my mom, we made it here. She like how the hell they know about you over there. I don't know, I don't care, but I gotta let it. Ingen batteri nu heller. Ah, jag blir så trött. Oj. Som sagt, batteri i iPoden behövs inte när man är ute i djungeln. För att man ska ju ändå inte lyssna på musik som jag förklarade tidigare. Det är väldigt bra att hålla alla sinnen öppna. Kan ju ta och passa på att berätta lite fakta här om Nya Zeeland. Oj. Är att Nya Zeeland har ju ungefär, alltså Nya Zeelands form, det är ungefär samma som Sverige. Och jag tror det är ungefär lika stort också. Förutom att Nya Zeeland har inte mer än 500 miljoner var det nu, invånare. Och att hälften av dem bor, nästan hälften av dem bor i Auckland, som är huvudstaden här i Nya Zeeland. Vilket är ganska intressant att så stort land har så liten befolkning. Vilket jag tyckte Sverige hade från början. Men tydligen är ju det hur stort som helst. Ja, eller hur många invånare som helst. Stort är det inte. Förutom Lappland. Som är det största länet. Landskapet. Förlåt. Om man är här ute i naturen och helt plötsligt behöver gå på toa. Och man kan ju alltid kissa var som helst i vilken buske liksom. Det är ju ingen större bekymmer. Men om man vill göra nummer två, solen, om man vill göra nummer två, då, om man inte har förberett toapapper, så får man hitta lite löv helt enkelt. Här till exempel har vi stannat till för att plocka lite löv som man kan använda som toapapper. Det här ska nog räcka. Näve med kvistar. Nu så
har vi kommit fram här. Vägen delar sig lite. Antingen kan jag gå den stigen, eller kan jag gå den stigen. Ytterst förvirrande. Det är ju bara löjligt att man inte har några skyltar eller någonting. Det är ju som, fan, typiskt australienare. Ja, det är ju bara välja. Den ser ut att gå lite mer neråt, men den ser ju fan så mycket trevligare ut än den. Nej, vi kör på denna. Ja. Ja, titta nu här. Jävlar. Här rinner vattnet ner till en pool som, vänta, som går ner till en annan pool. Vänta, ser vi den leder. Jo då. Poolen leder vidare. Nu ska ni bara höra och häpna här nu, för nu tror jag att... Au! Här. Är det... Här var det hållt. Åh, oh, jävla kallt vatten. Jo då. Men om det är så att vattenfallet faktiskt är här. Ha. Inte riktigt så bra utsikt som man skulle vilja kanske. Ja, ja. Tji fick man på den klättringen. Ja, det var allt för mig och Nya Zeelands skog. Tack så mycket, mitt namn är Max Riten. Det var inte så jävla kul alltså. Det var ju fruktansvärt tråkigt. Fint men jävligt tråkigt. Ja, ja.